markers on the map. Here's hoping it's all on the correct side. Yes, it is. I'll explain a phase-by-phase breakdown of what we're doing here, but first a general overview of the situation. Our attack strength is approximately a company plus, including AI. We have two platoons of BTR-60P operating vehicle platoons, motorized infantry, and one tank as well as two BMPs, along with one platoon of truck mobile motorized infantry. Against us is roughly a platoon of British Royal Marines with an anti-tank attachment type NLAW. And we're expecting to take contact somewhere at the Zulu 1 Foxtrot 3 area. The task of the battalion is to reach the British base at Savaka, all the way to the east of the area of operations. How we're doing that is as follows. The company forms for attack at the Foxtrot 4 axis. The AI infantry platoon moves south toward their phase 1, and the AI motorized platoons move to the MSR. In phase 2, the AI platoons initiate attacks toward Zulu 8 and Zulu 9 respectively to pin down and engage the enemy defenders potentially located in that area. Once the platoons have contact with the enemy, first platoon, so Alpha, our player platoon, and the tank initiate an assault along the MSR toward the bridge with intent to cross it at speed in column formation. The tank goes first to detonate any potential landmines on the road. The BTRs follow up. I do not know what kind of landmines these guys have, but I imagine that the mission maker, in his infinite wisdom, probably hasn't placed too many anti-tank mines on the road, but we'll see about that in a second. Once we cross, this is phase 4, once we cross, the platoon and the tank continue all the way to the Oscar 4 area, where the Alpha platoon dismounts into combat. The tank takes positions at Oscar 2 West and provides fire cover toward enemy fortifications. Alpha 2 and Alpha 3 act as base of fire. Alpha 1 hooks through Oscar 7 and storms the enemy position. Any questions? So is the infantry platoon loaded in the Urals? Or? They should be. Yeah, they are, yes. They're loaded into the Urals and the BTRs on the road. BTRs, I thought they were the AI Metcanas. But... well, they are motorized, but yeah, motorized infantry can move in trucks or BTRs, but the difference is negligible. Either way, both the AI infantry platoons that are motorized will attack from Zulu 5 to Zulu 7 along that axis, with the motorized platoon equipped with BTRs attacking along the MSR. Do you understand? Yeah. Yes. Okay. Your platoon objective for the AI is to simply engage decisively the defenders. Once I hear the firefight picking up, I'm going to take the player platoon and the tank, and we're going to go straight down the MSR, come hell or high water, and we're going to cross that fucking bridge. Because the alternative is that we spend a majority of our manpower crossing across the ocean for 700 meters under the fire of GPMGs and NLAWs, and that is where we die. So it's either we do it this way or we die in the ocean, and drowning isn't so great. Question? Go ahead. If the BTR gets knocked out, do we proceed on foot to our objective, or do we engage the enemy near us? If you are in the middle of contact, then you engage the enemy. If your BTR gets taken out and there is not a lot of small arms fire coming in, you attempt to move behind the rest of the platoon. Copy. All right. Question? Go ahead. For the bridge crossing, the AI are going to be behind the BTR breakthrough.
Right? They're coming after us. That depends on the level of resistance that the enemy defenders offer. If the enemy doesn't realize that we've gone past them, it is well possible that they will not cross or attempt to cross the bridge behind us. That means that we get to their base and we defend it from them. We reverse the polarities of the mission. Understood. Also, hi. Hello. Any further questions? Is there respawn? No. There is no respawn. There's even one BMP. So just to make sure I'm understanding this correctly, the idea is we're going to wait for the AI platoon to get enveloped in combat and, or in contact, and then we're going to just fucking put it to highway speed and bust ass down the the fucking bridge. All right, and cool, we give it some gas, and we don't stop until we either get shot or we reach the dismount point indicated, Oscar 4. Alrighty. The tank is in front of us, and it acts as a mine-clearing device. The reason being for that is that AP mines pop the tires in the BTR-60s. We've got six of them, so it's not that much of a problem, but I still want the tank up in front. That should also hopefully soak up the attention of the enemy anti-tank troops. So, Blind Zeus, you understand that you might have to manually control the tank to get it to do what we want it to do, right? Yes. Okay, so when you drive the tank, try and keep it a little bit to the side of the road, so in case it does get taken out, the BTRs can pass. That bridge is not very wide. Akashi, do you want to take control of the tank? That's fine by me. Yeah, you should do it. So, recap. It's AI platoons get into contact, then we go past them in order of march. Let's see, let me pull it up. All right, we're going to do 1, 2, 3. The reason being that 3 is the smaller squad. If the first squads get hits, then 3 can potentially pick up the stragglers. We'll see. I want the spacing between the vehicles to be, let's say, 10 meters. I'll put the OOM on the map just in case. All right. And I'm taking personal responsibility for the success of this attack, so I will be in the first vehicle. My 15 will be in the last vehicle. Everybody understand? Two understands. Yep. Yeah, very good. Go ahead and brief your squads. Hallå, okej. Ja, då är det så här va. Att vi ska... för den som inte fattat det då, så finns det ju en massa AIs på den sidan också. Vi är ett helt kompani, 2 plutoner AIs och en pluton som är spelare. Och det är vi då. Planen är att AI-platonerna kommer anfalla först och ta stridskontakt med fienden. Och sen när de har gjort det och liksom fixerat fienden, då kommer vi bamrasha längs vägen. Längs den motorvägen, rakt över bron. Hela jävla vägen ända ner till alldeles bredvid British Base där. Där ser ni, det står en sån här marker som heter One Platoon Vic BOF. One Platoon Combat Dismount. Där så... vid en One Platoon Combat Dismount så gör vi avsittning. Så först där är vi avsittning. Sen kommer vi, vår grupp, att få göra en omfattning norr runt, ja, komma upp norrifrån, runt i skogen där ner i, och sen ta A1 P4 objektiv. Och från den kullen så kan vi hålla och beskjuta basen ifall det skulle behövas. Så alltså, vi kommer avvakta på First Platoon P1 Wait Marken. Därefter så kommer vi, när vi får order om det, att bumrusha hela plutonen. Vi kommer ha en stridsvagn som åker främst, och det är för att den ska soka upp eventuella minor på vägen. Så att den åker in i AP-miner som ligger på vägen och triggar dem. Vi kommer åka först, misstänker jag. Så vi håller vår BTR minst 20 meter bakom den här stridsvagnen.
När den väl kör, då kör vi också. Vi stannar inte. Vi stannar alltså så länge BTR kan rulla så rullar BTR mot målet liksom. Om BTR blir utslagen, då hoppar vi givetvis ur och nedkämpar eventuella fiender som är i närheten. Och så fort vi löser ut den omedelbara stridskontakten i det läget så fortsätter vi ner liksom, längs vägen mot målet med högsta tempo. Det är planen. Har vi några frågor på det? Sitter ni i eller på? Vi sitter på så många som möjligt så vi kan skjuta så mycket som möjligt. Okej, okay, enjoy. Vi ska inte stå still ändå alltså. Nej, men det blir nog bra. Jag håller mig bakom stridsvagnen. Vi kommer åka först, se också. Så att det blir kul. Har vi några alla på samma nät och skit antar jag bara. Ja, det finns ingen respawn. Så jag tar väl, ja nej, precis. Jag tar BTR eller jag har radioviset. Så jag bara tar den på plutonnätet. Så jag tar anhållna på gruppen. Mm, så som sagt, det viktiga är att inte stanna. Blir det så att stridsvagnen slås ut framför oss, ja då kör vi om stridsvagnen och bränner på. Så tar vi stridskontakt så alla som sitter utanpå, det är bara skjuta så mycket ni kan mot fiendens håll så mycket det går. Det finns alltså sinnessjukt mycket ammunition i BTR-erna. Ja. Så det är bara att köra. Vem är det som är föran? Är det du? Ja, det blir jag. Okej, bra. Dagen är skjuter. Ja. Kör alla OJ-vagnar framför oss eller bara stridsvagnen? Det kommer vara en stridsvagn framför oss på vägen. Så, vad han gör i övrigt är att de kommer ta bara stridskontakt med fienden. Så det är, vi skiter i vad de gör i övrigt. Men AI-stridsvagnen på vägen är viktig. Den kommer styras av en blind Zeus. Så den kommer vara spelarstyrd, men det är liksom, ja, det är en blind Zeus som styr den. Man ska ju bara köra framåt ändå så att det blir ingen. Så som sagt, det enda läget som det är läge att stanna och slåss, det är om BTR har blivit utslagen och det är fiender i närheten, då nedkämpar ni dem liksom. Sen så fort det är löst, då fortsätter ni bara mot British Base med högsta tempo, oavsett allt liksom. Så det här blir en riktig bum rush. Det är ju finnarna bra på, det har vi ju sett tidigare event. Ja, vi får ju se vad de minerar upp. Det finns ju en risk att de väljer att sätta en grupp som bara försvarar borta vid bron och bara håller där liksom. Så det blir en choke point. Men det blir kul, det får vi se. Ja, det är väl en stor risk. Vad är deras uppgiften? Ska de bara försvara alla riktningar på södra? De ska hålla British Base i minst en timme. Jaha, ja. Okej. Okay. Då kan vi räkna med att vänta en halvtimme och sen bara typ. Ja, vi får se. Jag vet inte hur lång tid det tar. I och med att det bara spelare antar jag. Ja. Jo. Som jag fattat i alla fall så är det bara spelare på andra sidan. Ja, det var väl inga blindsets tror jag. När jag kollar Nej, rostet. Jag tror inte det. På deras sida. Ja. De har en, okej, de har en missile section också. Ja. En ändå omgång. Nej, de har bara plutchef. Vi har vad heter? Ja, Blind Zeus. Utmärkt i vår roster. Så vi ska se. Vilka är det som har KSB i gruppen? Kolla equipment-fliken. Jag har det. Just det. Alla ni som har KSB, ni ska vara ovanpå BNP i alla fall. Eller BTR menar jag. Det är nog vad du som har. Då ska åtminstone du sitta ovanpå. Egentligen så ska vi ha typ nästan, alltså det bästa är nästan vi har nästan alla ovanpå BNP egentligen. Så bara spraya med eld liksom. För vi ska ju ändå inte stanna, så det kommer bli väldigt svårt för fienden att träffa oss med finkaliber eld. En KSP som är riktad mot brons. Ja. Jo, men å andra sidan då har alla, om vi får en RPG och jo, så. Jo, det är bara att köpa den här planen helt boss. Ja, så nej, men alltså, lika bara bron, 100%. Man kan försvara H8 från H11. Typ. Ja, det kan så att vi skjuter lite bara helvete mot H11. Ja, precis. När vi kommer till bron sen, då exakt, och sprider ner H11 så mycket ni kan. Alla gör det liksom.
Blir ni avskjutna från BTR:en, alltså att ni blir träffade så ni flyger av men ni dör inte och så vaknar ni upp mirakulöst, då är det bara att försöka ta er till, alltså framåt mot British Base liksom. Det gäller alla alltid liksom. Men då blir det inte. Jag menar, det känns ju lite onödigt att göra. Så att säga att man blir avskjuten vid H9. Då kanske man inte behöver jogga upp i H11 för att jaga folk, utan då är väl grilla kriga sig åt sydöst liksom. Känns ju rimligare. Nu är klockan 21.07 faktiskt. Startar uppdraget nu. Det börjar bli sent. Börjar bli sent. Det är lördag, Bestefar. Fan. Ni försvann snabbt igår, Bestefar. Oh ja. Konstigt. Ja, märkligt det där. Då. Var du nöjd med kikflickan då? Oh ja. Var det inte... Jag ska spela Duke Process då. Vi körde det efter faktiskt. Jaha. Har ni redan kört det? Jag tror jag spelade lite igår. Sen ragequittade Metro och då kom det in någon som hade vunnit 900 matcher och förklarade spelet. Okej, pengar. Time is up. Nej, Metro var det som försvann för... Let's proceed to the mission. Please have fun and remember this one doesn't have respawn. Jag har inte fått något svar än på min men, nej, men den Crazy Stupid Love är ju en ganska solid film faktiskt. Ja just det, var den ni såg, det var ju inte House Bunny, det var ju innan. Oj, vad gör de? En kepa i alla fall. Nej, Mito, du får peta med det sen. Du får spela för full i slår. Det var växar. Nu kanske ligger en bättre i vagnen. Vänta, vi alfa 1 va? Nej, vänta. Comms check, you can read. No, I can't. Hold on. That's because he was on the Alpha 1 channel. Hallå? Tja tja. Alla ska vara på Alpha 1 kanalen då. Kanal 2 blir det. 1-5, radio check. Over. 1-5, 10, radio check, okay. 1-5 out. Tack, jag sitter och skjuta jättemycket. Kolla vilken fancy rank-symbol där kan du ha. Det är ett hus. Det ser ut som att det är öppet brev. Ja, jo, faktiskt, det är det. Två. Ja, det var någon jänkare, men vi ska vara på... Good check on channel 2, but this is Alpha 1's channel. Copy. 10, this is 1. 1, this is 10. Ready check, overnight. Get off my lawn. Ready check, okay. Get off my radio net. Va? Finns det ingen plats? Jo, där, topfront, så nu. Ja, jävlar, jag sitter ju allra längst fram och upp. Nice, det här är perfekt alltså. Det här blir skitbra. Det här ska ske från sitta liksom. Alpha 2 radio check. Jag sitter där med en... 210 radio check complete. Ja, ja, visst. Checking, jag ska ju sitta på tornet så snurrar runt också. Oh, maybe it is. But it doesn't really matter, so... This is the one vehicle. Now we're taking over it. What? We're road pirates. We've commandeered this vehicle. We seem to have spawned in reverse order march. So Alpha 1 Alpha 3 is probably in the front. The one in the front. Vem sitter i tornet? Är det trubb? Jag kan sikta på ditt huvud med min PKM genom taket. Läskigt. Är det Alpha 1 or Alpha 3? Yeah, this is Alpha 1. Yeah. Alpha 3 is probably Alpha the one. Yeah, this is Alpha 1. Okay. Got it. Yeet.
kaksi alkoi se käsken. Niin, että liikkuu sulla. Ska Förare, du ser den där T-72 han driver inte alls du sitter som förare. Det är T-72 bakom så du AI-gnuggar mot marken här. Så, men helvete, jag måste ju höja som fan på den här. Ska vi se. All right, so Platoon, this is 10. Form onto the road in indicated order of march. 1, 2, 3. Ja, vi ska formera oss on på the left vägen. Side of the road. Ja, vänster sida vägen. Sen kan du stänga av motorjäveln. Titta vad där framme, annars har intimidating one or, is in position. Kan inte bli träffad. Copy. I have the best seat already, so you have to sit inside, I think. Åh oh, nej, Swede crashar ju. Är det så? Japp. Jaha, ja, det måste vara hans dator eller någonting. Ja, vad är det då? Skit bakom spaken, som man säger. Tweet. Nej, men om man kraschar midgame bara så här, ja, så måste det vara någonting med spelet. Alltså, ja, eller med datorn eller någonting, alltså så. Det är ju det enda möjliga. Ja, got it. Okej. Okay. Ja, var någon som pratade på plutonsnät? Ja, han fick det. Alpha 10, Alpha 3, radio check. Det är lika bra om alla 10, ni går in på plutonsnätet på teknikkanalen redan, så att ni är beredda när jag får en kula i ansiktet här. Är det Alpha 10? Ja. Alphas 2 and 3, line up behind Alpha 1 on the left side of the road. Lyhyen additional, då får du på alternativ på kort fråga. Väldigt intressant med lokaliseringen. Kilo, bravo, radio check. Send it. Det är någon som sitter där bakom de värsta så här superkommet så här stansen för han håller. Den håller sig så här C-grip eller vad det heter. C-clampar. Ja, en C-clamp, precis. Vad fan heter den uppen som gör så? Jag tror att det bästa var att sitter och håller C-clampar på sitt vapen. Vilken hjälm har han? Det är inte du, Metro, tyvärr. Nej, jag vet att det är inte jag. För jag skulle ha sagt att det är en jävla grease gun jag har i handen. Ska vi byta eller, Metro? Nej, fuck it. Det blir kul. You sure? Grease gun är ju nice. Ja, jag plockar på mig alla mags, som jag har 16 mags. Jag slängde av mig lite minröjare skit. Slängde du av dig metalldetektorn? Ja, alltså... Jag tänkte på dem i nu. Orden är att fortsätta lite som. Man noterar att alla de andra sitter i sina fordon. Weak. Weak. Det är weak som fan, alltså. Weak sauce, apple sauce. Man ropar upp och på rad, de andra grupperna vet inte hur man anfaller, men... Ja, exakt. Proper anfall sker ovanpå BTR liksom. Ja. Nej, inte fucking med oss, typ, så sitter ni i. Alltså, jag har en så jävla bra position, alltså. Fan vad jag kommer... Jag kommer dra så jävla hårt. Jag kommer ta P-skott i ansiktet, så skjuter jag så. Ja, men det är, ja, precis. Det är ju ganska bra egentligen. Du är sån där mänskliga sköld. Jag kan ens skjuta härifrån. Men jag kan inte ens skjuta härifrån. Jag kan bara sitta och titta. Perfekt. Ja, just det, du som sitter i vagnskärkningsplatsen. Jag kunde hoppa hit, men det är fusk. Oh, wow. När det börjar bli så dags att kriga. Stäng. Ja, jag flyttade mig lite bara, men det, nu hoppar jag tillbaka. Ja, det här är ju rätt ställe att sitta på. Bara så att det inte är lika lätt att skjuta in. Ja, jag swing. Eller vem? Annars tar vi typ såhär fyra kulor på sin glaset. Jag sitter längst fram, ja. Men vilken AI är det som är fuckad? En Swede kanske. Vidare. Ja. Yeah.
Vi har bra camouflage också. Jättevita bara armar. Undrar om jag ska så här lämna av min ammunition redan nu. Det finns en granat kvar i... Tjena, han kan inte, det går inte att skjuta på den här positionen. Ja, du menar så att han, inte, att han skjuter i mig? Ja, fan, det har du... Av misstaget. On. Periaatteessa mäkin voin sitä vaunua aina remotettaa, koska jos se on siellä mun, sehän on ton mun platoon. Jota finskiä på plutonin. Jag kan skjuta på höger sidan av bron. Bravo! Joo. Bravo, Alpha 10. Bravo. Make sure your blind Zeus radio is on the appropriate channel. I can hear you speaking into my ear right now. Importante. Jag kan sitta fram, ska du sitta längst bak och nu? In the Alpha Network, I guess. Kan du sitta i bilen? Nej, för i helvete, det är typ det sämsta, du ser ju ingenting. Det är väldigt mycket likkista här. It would be preferable if you used a different frequency to communicate about Zeus-related matters, because otherwise it would plug up the Alpha Platoon net. Jag har ju ett periskop och nu går jag kommer on seat. Vilken är det då? Top front? Top left. Top left. Skål till den med hjälp på nu kan jag skjuta jättemycket. Ja, ja då så, då kör yes. Vi. Fan vad synd, jag hade inte bättre. Ja, vi har en channel 1. Det ser jag, men jag kan se åt Swede att hoppa in... Jag vet inte. Får jag sätta honom på follow? Nej, men jag vill att han ska hoppa in... Samma. Nej, så här, så. Nähä. Men han borde ramla in... Jag har ju valt honom, nu ska vi se här. Så, Dahlgren, okay, vad är back? Han vill inte hoppa in, fast det är så att de hoppar in. Så lång tid. Undrar om det är så att de är satta på att de inte kan röra sig i AI-na. Det kan vara så. Ja, det är... Då står han här. Ja, vi kör. 17-tons vapen, 17-tons vapen. Nej, men jag inget sånt. Men däremot... Thank you for informing you, I was in the wrong channel. Om det går att take prisoner eller någonting, lasta i fordonet. Nej, frågan är om man kan sätta morfin i honom som däck. Nej, men gör så här istället då, vi ska se. Freeze behind us. Jag kan överdosera honom. Du kan ju typ få en droppa. Varför fick du en läkarlicens i Eksen? Läkarlicens? Måste man stå på fyr sidan? Men då tar jag ju knarkar jag på honom va? Nej, men gör inte det, för han kanske kommer in. Alla i och för sig, han har disconnectat från servern och allting, så alla inte komma. Nej, det är okej, vi går på detsamma. Ja. Det låter som att det kommer AI bakom här. Men då behöver vi inte honom överhuvudtaget. Alltså, han kan ju inte göra någonting. Hans AI är helt paralyserad ändå. Så det spelar ingen roll, slösa inte bort någon skit på det. You guys are being real fucking babies right now about getting shot. You should be rejoicing for the opportunity to be shot by the Her Majesty's bullets. I will embrace the bullets. I think you guys are doing something wrong because you're all inside the vehicle. Ska se nu, däckar han snart här. 54 i puls, 45. Yeah. Like, look, well, to be fair, can it be used to that? Nej, så hans. Last on me, last in on me for not also. Hey, that's fucking shots fired at Parkham, man. Come on now. Where the Carlos Fischer's mark on his face. They picked the skull on his face. He's like 5'8", like come on. Not his fault. It's like 4'2". 600 pounds. Why do I keep getting shorter? Någon får ta den sista granaten i själva getären. Det här, ska man, hur kan du skjuta, om jag sitter här, kan du skjuta bra då? Jag kan skjuta jättebra om du sitter där bort, du sitter just nu. Ja, men då så. Jag tror inte jag kan lasta in den här stackaren. För du sitter precis utanför min. Ja, men det är bra, för nu ser jag bra framåt ändå, så får Ekstranden ta min gamla plats. You're with your fire teams. So, that's fucking fire support. LMGs are with Jag har en jävla MD2. Parkham are red. Demolition block. And you, sir, are a gold boy with me. Sluta leka med motorn. Då går den sönder.
Startmotorn är paj. Ni får gå ut och knuffa igång då. Det går om man vill. Och nu ska jag börja laga mat eller någonting, för vi kommer sitta här ett tag. Vi kommer inte bränna, vi kan inte bränna i vägen, säger starten över heller. Vi kommer låta AI nu börja slåss. Bravo, allowed to start moving right when the save start ends. Bravo, Alpha 10. Begin attack as soon as save start ends. Okay. Yes, bravo, we'll do that. We're gonna be hanging out here anyways. The second that safe start goes, Bravo's moving out. So, you know, get comfortable. Get comfortable. Och kom ihåg, om inte vapnet överhettar innan... Harry, we reserve the best seat for you here. It's on the top of the front of the vehicle. Kommer han igång i bilden? Hej, hej. Perfect, this is the Chad scene. Exactly. Only Chad sit on top of it. That's where you sit when you have a sword and you want to slash them open. Plenty of room. Yeah, this is the Sisu wagon. Well, you're gonna die anyway. I figure if I die, so I don't have to bear the shame one of this failed attack for very long, so... Yep. I don't know why the mission maker wants us to attack a 700 meter long bridge, but I guess we're about to find out. BTR. It's for the memes. The big should meme. Swim across. Bravo! Alpha 10, begin the attack. Alpha, unit standby. Stäng av motorn för helvete. Inte... Bravo, it's moving. Det är synd med att du inte kan falla ner visiret på den där. Då hade du liksom fyllt en funktion. Nu ser det, nu är det bara att det ser coolt ut. Och att du syns bättre, men det... Det är okej. Okay, för jag kan ändå bara skjuta dem på 25 meter. The AI platoons are passing us now. Och du har typ en eldhastighet på såhär 5 skott i minuten eller någonting med den där. Det är såhär bap, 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 bap. Alla, alltså precis allt stoppar en femma liksom. Alltså, men så kommer ihåg den Falklands eventet vi hade. Vi körde jättelänge, 3 timmar själv. Då hade jag en sån. Och stoppade typ en pluton. För de var ju tvungna att besvara en. Det var bara det att det var, det kom en jävla massa skit tillbaka. Jag Det är så bra när du kör hit. Om vapnet slutar funka kan jag i alla fall skrika pang. Så... Pang, pang, du är där. Det är bara typ en hjärtinfarkt. Men du hade ju din metalltäkt där. Jag har ingen namn på det. Men fan, det ligger en jävla AKMS kvar i byen. Jag har lagt den som... Ja, okej. Är det någon annan som har en jävla axel eller någon skitvapen? Men Metro, du kan ju byta. Men han vill ju ha sin flatta. Jaha, nej, om du inte vill så tar väl jag den då. Jag tar den. Ska du inte ha din axel? Nej, men det var ingen axel, det var en MT2. Men det är väl typ en axel. En jävla jugoslavkopia eller något. Ja, slänger den också. Bravo and Victor are on their phase 1 position. Copy, Bravo, initiate the attack. Bravo will attack. Will we go to the phase 2 or phase 3 or phase 4? Go to phase 2. Initiate the attack. Objective Zulu 7. Det fanns två extra entrenching tools också. Jag tar en. Någon annan tar den andra som inte har en entrenching tool. Plocka på den. Just en metal detector också. Den ska vi också. Det är coolt. Alltså, jag lämnar av den. Just being informed. Bravo Platoon will be the motorized section and Charlie Platoon is dead. Infantry Platoon with Oros. Men det var ju så att du kände att du var för tjock så du inte ville ha den på dig. Ja, lite så. Nu kan jag få plats med hela 16 mags för min skön. Du kommer bara stå där och papp, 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 papp. Det tar ju typ 20 minuter. Ja, visst. Du hinner inte skjuta slut innan missionen tar över. Men det är ju som snubben. Det är en person som har en L1A1. Han har ju seriöst typ 2000 patroner. Vem är det som har den i vår grupp?
För vi har ju massa farlig mag i. Det är någon i typ Alfa 2. Ja, okej. Typ föraren eller skytten i Alfa 2. Eller då med träpanel på. Är det någon som har GRT förresten? Jaha, det var bara flare rounds, så att det... Ja, ja. Ja, snart, det var klart en sån. Det var ju bara flare okay. rounds. Om du bara sätta i fienden så brinner det. Ja, men dag till ligger den bara pyrs, det är ingen kul. Alltså hastighetsmätaren på den här går till 120. Ja. Jag bara går så fort. Bravo, freeze. Oh, face dude. No, enemy contact. Copy. Continue along until you reach enemy contact. Yes, we will continue to phase 4. Nu vore det kul ifall de har satt sig, alla har satt sig och kampat bron. Jag tror att de kampar H11. Ja, ja. Men, så vi bara hoppas att det tar 2-1 lås för dem. Ja, det är ju logiskt, så är det ju. De kanske har en grupp framme eller någonting för att... Fast det, för sig, det blir skitsvårt för dem att dra sig tillbaka över bron liksom. Ja, jag vet inte fan. 2, kanske 3 ändå. Det är det, vi har ju förmodligen, förhoppningsvis i alla fall, överläge i eldkraft. Så vi kan ju, om de sitter där så kan vi ju suppressa dem som fan med stridsvagnen och grejer. I och för sig har de en lås, så att, ja. Det blir jävligt jobbigt om det står en jävla vrak på bron. Det vore väldigt tråkigt. Framförallt eftersom det inte går att knuffa på vrak i det här jävla spelet. Nu händer någonting, så att, det var ju bra. Det är minor, det är som en mina. Sorry, they have contact. Zeta 4, det är bara Solo 2. Zeta 2, så nästan kul lipa. Zeta 4, det är bara Solo 2, copy. Bravo, Alpha 10, do you have contact? Negative, but Bravo has disembarked. Are you at objective Papa 4? We are at Papa 3. Objective Papa 3. Copy, I need you to continue. Continue to objective phase 4. Copy, we will embark and continue to the phase 4. Är det någon av er som ser stridsvagnen? Som vi ska ha med oss? Turns tillbaka, jag hoppar och kollar. Charlie, Alpha 10, what kind of contact do you have? No idea. Infantry. Copy. Maybe 1-2 squads. Pulling up our AI boys. Den stod... Nej, never mind. Pimp. No idea. Oh, yep. And just to inform, two Charlie squads have been lost at South of World Depot. There was some kind of ambush there. Copy. Ska vi ta lite klockor och grejer från Sweden här? Where is the motorized platoon currently? Are you at Hotel 4? We are advancing towards Hotel 4. Jag funderade på hugguniformen så man inte ser mina vita armar. Go ahead and bring the tank to the front of the formation and prepare to move. Var beredda. In i fordonet igen, trupp. There are some contacts with Bravo. Copy, some contacts at Hotel 4, am I correct? Hotel 3, somewhere around Hotel 3. Copy, bring the tank up, prepare to move. Yeah, copy. Our squads are disembarking and engaging enemy there. Probably Hotel 3, house is at Hotel 3. Vi ber till guden av stridselden. Ja, jag vet kanske hur jag sjunger. Ja, RPG is there. Blood for the blood, och så vidare.
Blood for the blood god, for the skull, for the skull throat. Are you bringing the tank to the BTR formation? Murder, kill, kill. Tank is moving. Kill, kill, fuck, fuck, whoops, not a fuck. Kan någon av er sitta längst bak, titta bakom oss och se om ni ser den här stridsvagnen? Jag ser bara en stor typ hus, alltså nu jag såg den när ni hoppade över, men vad jag kommer ihåg så står den typ uppe i husen som är vår bästa också. Mm, var där den spånar in tror jag då. Ja, får vi se. I do not see the tank, where is the tank? Är det bra att vi har en osynlig tank på den sidan? Tank is arriving at AI tank phase 403 and it's moving towards hotel 3. What? Nej! Okay, alright. Well, you were supposed to be in front of the BTRs, not 3 miles into the enemy. I guess we just go now, right? Go, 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 go. Go, go. Alla springer vid sidan. Det går inte att skjuta ihjäl innan man sitter. Sitter på kronen nu bara så vi hör varandra. Enemies at Zulu 7. Det går inte att skjuta ihjäl andra folk på kronen när man sitter på kronen. Copy. Hallå. Push the tank toward the bridge. Engage any and all available enemy infantry. The BTRs will catch up with you. Jalla jalla, let's go! Jag skjuter med namn Alcandrius Dahlman som det är. Det är nog möjligt då. Jag tycker att vi tar smäck. Jag får gå i bakhuvudet på antennen och det är lätt. Bra, bra. Jo då, det är avstånd. Ja. Oj, vilken dålig jävla... Vad är det här för jävla skitstor? Where are the rest of the BTRs? Did you get lost? Oh, there you are. There's one BTR is lost. They got lost in the first minute of the mission. Yeah, he's coming, coming. Ah, I see a board over here. Alright, I see you. Okay. Vad hände med stridsvagnen? Den åkte ju fram. Han fattade inte vad han skulle göra, så han åkte fram. Alpha Platoon, stay together. All possible speed. All possible speed once we crest this hill. All possible speed. Du hörde det. Nej, den här hastigheten, då kan de aldrig släppa. How is the tank doing? Du säger att jag är ganska mycket trögt att ta det. Ja, men det är ingen fara, det är finen som vinner bara. Det var finen som vinner. Ja, jo, jo, visst. Det tror jag på. Redo med vapnen. Alltså det här kommer bara att bli... Bravo! Alpha 10, what is your situation? Oj, oj! Nice, nu är det också nu. Det är så mycket tempo du kan bara här, så tar vi det här alltså. Ja. Akta BTR-en där bara. Den där kommer typ blocka oss nu. Uh-oh. Fucking fucktard AI BTR. Kör över med idioterna bara, skit i dem. Så, bra. Nej! Nej! Ja, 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 vi lever. Nej, nej, nej. Ja, nej. Yay! Ah! Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Ah! Ah! Alpha 2 will go. Alpha 1's vehicle has flipped over. Alpha 1's vehicle has flipped over. Zeus, can you get on that? Att vi måste hoppa ut va? Ja. Alpha 10, proceeding? Alla hoppar ut, alla disse marken. Proceed, proceed with the tank. Undan från den. Den kommer snurra runt nu. Backa från den, backa eller bort från den så att han kan flippa den. Var det någon som inte följde med i flippen? Ja, jag tror alla här. Skyttar klippan österut, skyttar klippan österut. 1-0 is 3, you want us to push across the bridge at this time, over? Can you cross the bridge? Yes. Go ahead. Ser ni höga klippan österut, okay, strax vänster om skogsdungen där. Där fanns det skyttar på. And there are enemy fire.
Vi fortsätter, vi framrycker så länge. Framrycker öster från blåa huset. Tar vi position i blåa huset så länge där. Rad där. Hotel 4. Är med Hotel 4. 2, this is 3. Can you get across the bridge with me? Over. 3, this is 2. Our BTR has been disabled. We're in contact now. We are immobile. If you can pull up to us, we can load up with you. Over. 1-0, this is 3, what's the call? Do you want me to put him in my vehicle or push across? Det är skyttar, de skjuter på vår BTR från nordöst. With the dismounts from 2, over. Nej, det är ingen oj, vi spelar. Alright, 2, this is 3, my vehicle's in the front of the column, load up inside. As soon as you give me the all clear, we'll push across the bridge, max speed. Skulle inte tro att det är för att jag körde på egen AI i alla fall. Det borde de inte vara så här. Det rör sig folk i skogen österut, men jag tror att... Folk söderöver. All Alpha elements, push toward Hotel 5 if you are dismounts. Jag lägger han i huset. 2, this is 3, let me know when you're in my vehicle. Där ligger han i kanten. Fan ligger här då. Alcandro. Jag kan skala din huset. Det finns en direkt söderut. Lever de fortfarande eller? Jag tror det, han är jätteskadad. 2, this is 3, continuing to stand by. How much longer till you get your dismount in my vehicle, over? Jag tar med så mycket plåstig skit som möjligt från trucken och kommer till huset. Eller kan du skala att ligga här nere? Någon får ta över. Jag är väl... typ du. Ja, men jag håller på att bandagera, Alcandro. Hej. Var är lekstranden då? Jag är i huset och pillar på Dahlgren. Metro är nere. Någon behöver göra... 2-10, do you copy? Jag hårdrar Alcandro just nu. Ja, jag sätter mig och... gör en gång hårdare. 10-1-5, 2 not responding, do you want us to push through the bridge with just Alpha 3? Sätt er på dagen, så ska jag flytta över till Alcandro. Yes. Negative, regroup at Hotel 3 buildings, regroup at Hotel 3 buildings. Där vaknar, kolla det funkar. Yeah. Alpha 1. Go firm on Hotel 3 buildings. Så här. Så. Nu ska jag få mer plåster här också. Ja. Hej och välkommen till de levande. Jag ska få en splint på armen. Så, oj, jag blöder till den igen. Ja. Ligg kvar, ligg kvar. Sådär. Ja, fan, jag hade mikrofonen stängd och så. Jag blev snipad, så att det finns prickskyttar. Så att vakter för fan från fönstren. Ja, just det. Hur många har vi förlorat nu då? Några stycken. Bravo, Alpha 10. Okej, okay, vi måste ta oss härifrån. Vi måste ta oss upp mot... Var fan är vi någonstans nu förresten? Är det någon som har koll på var vi är någonstans? Bravo. What is the situation of the AI platoons? Där, ja. Nej, jag tänkte vi. Jag tänkte vi ligger där. Vi ligger rött och så tar vi oss upp till kusten. Så går vi längs kusten. Ja, exakt. Så går vi runt den vägen på kartan. På kartan. Så vi lägger rök och sen lubbar vi nordösterut härifrån. För jag antar att vår VTR inte är flippad. Eller är inte anflippad. Nej. Vi har en egen som kommer in här nu. Vi behöver mer sjukvård här. Bring the tank up to the road. There's enemies south of Hotel 3 engaging friendlies. Inside the white smoke. Alla på det här nätet. Vi kommer att, så fort vi har tagit upp skadade så kommer vi röra oss nordösterut och försöka flanka runt. Engage dem. Akta er, vi hade pickskyttar som var öst-sydöst förut, så att passa er från den vinkeln. Jag behöver in någon här som kan se fjärr på Norrkörn. Jag kan göra det. Ja. Han dog. Ja, han dog. Bravo, Alpha 10, do you copy? Bravo.
Please bring what is left of the motorized platoon's transportation to Hotel 3. And dismount them. We will commandeer their vehicles. Alpha 1, once you are ready, board the vehicle on the road. Trubben nere här. Yeah. Copy that, we're taking continuous fire here, I think. Radio. We will board the radio as soon as we can. Copy that, we will board the vehicle as soon as we can. Okay. Watch out guys, we're taking fire from the southeast. Yeah, I'll go to that. Okej, lyssning. Så fort vi får upp trubb där så ska vi upp i fordonet som är på vägen. Hey, Zeus, please dismount those drivers from their vehicles because right now they are zigzagging on the road and blocking it completely. Är han död eller? Nej, jag tror inte död. Trubb, han lever fortfarande. Han lever. Man får sätta sig och hålla på henne. Ja, jag gör det då. Okej, du gör det bra. Press G on the vehicle to force them to exit. Miks vitusta on niin vaikea tehdä toimiva tehtävä? Jaa, saattaa pelkkää. Toi Alfa 3 on... So you want BMPs too? Alpha 3, Alpha 1, this is 1-5. Mount up onto these vehicles at Hotel 3, southeast, 100 meters intersection. Hon också träffade dig och mig, vi har också träffat någonting. Jag tror, jag bedömer ju att vi är klara va? Att hoppa upp fordonet. Alpha 3, 5, move your vehicle up to the intersection next to Hotel 3, southeast, 100 meters. Vi är alla uppe i stillastående BTR-en. Stillastående BTR på vägen. Stillastående BTR på vägen. Alla upp i den. Alla upp i den. Trubb kör. Roger, moving time now. Dagen hoppar in som skytt. 1-5. We are now boarding the BTR. This is from Alpha 1. Alpha 1 and 1-5. Good copy. Please bring the tank to the road. Prepare to move. 10-15, ready to move, ETA, about one mic. Alpha 3, Alpha 1-5, I'm gonna board up. Vänta, vänta, vi har egna här bakom oss. Harry, do you want the other guys who are still footbound to board up with us as well in this BTR? Yes, everybody onto the vehicles, as quickly as possible. Okay, so Alpha 2 guys in the blue house, come up to the BTR north, sorry, south view on the road and board. Oh Jesus, fuck. What? 6-1 har vi fan pushat här. Alpha 1, Alpha 1-5, are all your troops mounted up? Alpha 1 is all mounted up, yes. Wait, strike that, hold on. Vem som ligger där borta? Är det någon döing eller? Ja, han är död. Yes, all our troops are mounted up. Alpha 1 is ready to go. Copy. 3, are all your guys inside? Roger. 10, 1-5, we're ready. Alpha platoon, proceed across the bridge. Tank, proceed across the bridge. Turn right. Yeah, you're going south. You Roger, two, you want to take us out? Yes, we are moving. Follow the BTR. Follow the tank. Do we have a tank in front? All right, take the tank forward. Max
maximum speed, maximum speed. Over the bridge, let's go. Keep going, keep going. Try to suppress. Försök att nedhålla kullen där på andra sidan, vänster sida bron, andra sida bron. Försök nedhålla. Kör förbi, kör förbi. Fortsätt, fortsätt, fortsätt längs vägen. Alpha 3 and 1-5 are over. Let's go, keep going, keep going. Seems like it's set to the targets on the road. They look at the square. Det finns massa ammo i bilen, plocka på den nya ammo. Alpha 3, are you okay? Alpha 3 took a hit but we're moving. Ta vänster här på grusvägen nu. Vänster på grusvägen som kommer. Kom ihåg, ska vi pre-medda innan vi går in i striden också? Ja, poppa en morfin. Om vi dismantar, poppa en morfin och sen attackerar vi. Stanna här, stanna här, stanna här, stanna här. Avsittning, avsittning norrut. Rör dig norrut, norrut, norrut. Norr, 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 norr. Eller öster, öster, mer än nordöst. Jag vill ha oss nu. Gruppera på punkten Oscar 5. Oscar 5 tar jag. Eld mot Oscar 6. På Oscar 5, eld mot kullen, Oscar 6. Alphas, get the vehicles turned around so that they're looking west. The enemy will attempt to withdraw. Bravo and Charlie, push toward the bridgehead. Prevent the enemy from retreating. Gruppera Oscar 2. Gruppera Oscar 2 och eld nordvästra riktning. Check. Sista nu. Ja. Jag får lite blod sen. Sippalinen, har du stängt av micken igen? Hör du Sipp, hur ser du här nu? Bravo, Alpha 10. Slut på stämmorna. Vi tar en paus här då. Ta stämmorna break här. Är det någon som behöver medicin? Förutom Stefan. Om ni behöver blod, om ni har ont. Någonting. Orienteringen ser vi just nu ungefär på Alpha 2 P4 BOF, BOF-marken. Ungefär där är vi nu. Där är alltså, om ni elever menar med... Alakandero, Alpha 1 yep. Is dead. Let's attack the point straight away. Alright. IH, I guess. Ja, vi kör framåt då, framåt. Fan, vilka öppet fält alltså.
Alphas, bring the vehicles forward, let's attack the fortifications. Alpha 1 is dead. Frontal attack now. For information, I am Alpha 1, but yes, we are attacking. Oh, that's so right. I thought the Alpha 1 was the English speakers. Whoopsie. No, that's 2 and 3, and yeah, they're gone. Well. Negative. We're bringing up the vehicle. Then this 1-5, Alpha 2 and Alpha 3 have dismounted to Oscar 4 north, 100 meters. They're moving now to Alpha 3, phase 4. Copy, thank you. Kommer från Oscar 2 upp till Oscar 6 nu. Det gör vi skal, man. Ja, jag tror Skalman som dog i en jävla hus. Ja, då kan jag slänga hans ammunition. Var det ingen som tog hans KS? Alpha 1, push up to the fortifications and take control of them, assume defensive positions. Fram mot befästningarna här, vi tar befästningarna. Kapret. Är det någon som har tagit Skalmans vapen? Jag ska fram nu. Svar nej. Tror du ser ni befästningarna nu eller? Till er öster? Vi är inte uppe vid Oscar 5, vänta. Nej, vi ser typ ingenting härifrån tror jag. Let's bring the BTRs up here into defensive position. Oscar 5 mot Oscar 6. Kör upp till British base. Kör upp till British base, Trubbo. Till British base till och med? Ja. Jag är framme vid yttre gränsen, British base. Jag kör ett kvick svep igenom här bara. Jag är inne i bunkrarna nu. Jag står på stämmerna nu, så jag måste vänta här. Få ögon... frågan är väl det här är Oscar 6 vi är på nu förresten. Bravo, Terra Oscar 6. Alpha 10, det är ju copy. Ja, det är fan. Var hör du mot dig ifrån? Vi borde vara öster om er. Ja, kör fram längs vägen bara mot British base. All Alpha befästning. Elements, prepare for contact. Coming from the west. Ja, nu har ni literally kört in i basen. Vi är mitt in i basen. Okej, okay, du kunde köra tillbaka, så ställer du ner vid Oscar 6 och siktar västerut med kanonjäveln. Ja, då klartar jag. Alla här, gruppera Oscar 6 västerut. Alphas 2, 3 or remnants thereof, get to Oscar 6. Get into defensive positions on the south side. Ja, men ni ska ta er så att ni står och kanske ut. Ja. Jag kommer ta den snart för jag kan inte klättra så jävla fort. Jag ser jättesuddigt nu. Sätt dig lite skydd så ska jag killa på det. Nej, men det har ingen sån smärt grej. Det är bara att jag ser väldigt suddigt. Du har tappat blod, du har en tourniquet på armen. Kanske tourniquet på armen är något som skulle kunna göra pain, så skulle kunna vara tourniquet på armen kanske. Om du fixar den så vore det trevligt. Har vi någon som kan leka ground guide åt mig nu när jag kommer? Ska vi se här. Alla på detta nät, sound off. Eriksson. Stefan. Dahlgren och Trubb. Okej, då är vi alltså 4 skyttar och 2 gubbar kvar i BTR-en. Okej, so we have 4 infantry guys left and 2 in the BTR currently. So 6 strong in total. Okej. Shit, va. Det är många hål. Ska vi se här. Har du fått någon morfin tidigare? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag fick när jag låg. 10-1-5. I'm moving with Alpha 3 dismounts. My current location, Oscar 6. Bra. Då ska du få en morfin. Copy. Oscar 6. Yes, we have a medic here. Correct, out. Can you come into the bunker? Okej, då ska vi se. Avsuttna skyttarna här i den här gruppen. Rör dig till Oscar 7, det är alltså rakt norr här. Rör dig till Oscar 7 och så håller ni där uppe ifall de gör en kringgående manöver runt oss. Så alla på detta nät, rör dig till Oscar 7. Are we continuing to push past Oscar 6 all the way up to Oscar 9? Oscar 7. Negative, Oscar 9 is empty. Come to Oscar 6, park your vehicles here and prepare for defense in the direction west. Command, Alpha 1 is moving, I'm moving my infantry up to Oscar 7 in case the enemy does a hook around the northern side. Copy, will do.
Our BTR will remain at Oscar 6, so you can probably command them directly instead. Will do. Nya på Platoon. Whose BTR is that currently coming up the road from Oscar 5 West? Jag måste bara hitta en jävla ställe och ställa bilen. Hör upp på här. Sorry, wrong net. Hör upp på här då istället, för jag flyttar in med resten av gubbarna in i skogen här, Oscar 7. Det är lite mycket träd för att vi ska kunna verka på de bästa ställena, inte fan alltså. Kan jag se om jag hittar honom? Kom och ställa oss i Alpha 1-0, Alpha 3, over. Send it 3. Roger, I have 3 maneuver elements on the ground with 1-5, they're vicinity Oscar 6, or moving to the east. My vehicle's located vicinity Oscar 5 next to a building. What do you want next, over? Copy, bring the vehicle over to Oscar 6, face his machine gun west and prepare for defense. I want you to place your infantry into the fortifications in the Oscar 6, Oscar 8 area, and hold there. Roger, moving vehicle up. Alpha 3, Alpha 1-5. Your dismounts are at Oscar 6 with me facing northwest, in defense. Stefan, du kör ställning här och håller koll åt det här hållet så att de inte kommer runt oss. För du ser ner till stranden där, du ser ju hela vägen ifall de kommer runt den sidan. Vi andra sprider ut, vi får sprida ut oss här lite så vi liksom håller, så vi ser när de kommer genom skogen helt enkelt. Så ser du någon så är det bara att skrika och skjuta. Oskar 7 är på en typ en åsrygg. Så när ni kommer dit så följer den norrväst. Men jag kommer okay. Till en stor stock där jag väntar på er, ni som inte var med där. Ja, det är jag och Västerfar tror jag på väg mot dig. Japp. Vi okej. Det är ingen av er som har en kul vapen va, som kan verka. Ja, ni har ju GT båda två i och för sig. Har ni sprängt till dem där kvar? Två stycken. Ja. Jag har fan hit på mig. Vi ska se här om det viktiga är att vi bara ser ifall de kommer den här vägen liksom. Framförallt. Stefan sitter längre där borta nu och tittar ner mot stranden. Sen ser om de kommer där. Vi hänger på, vi går lite norrut. Jaha, den här stocken du tänkte på. Ja. Stefan sitter precis nedanför här och tittar norrut. Så jag tänker vi grupperar ut lite så vi kan se. Häng på här ska vi se. Gör om ni attackerar British Base, eller? Ja, alltså vi har ju tagit den, så de måste ju komma och göra motanfall. Hur lång tid ska vi hålla, eller vad som helst? En timme från mission start så måste de hålla den, så att, ja. Jag funderar på här någonstans, kanske... Typ här, kanske. Och bara hålla koll ditåt, liksom. Se ifall de kommer genom djungeln här. Någon av er. Extra ni gör det. Yes, check. Bra. Eller förlåt, du hade ju binox i extranden. Mm. Jag har också det. Ja, ah, men då så. Ja, då så. Då var det inget. Hur många mag har du bäst där? Jag kollar min rygga. Jag har 2. Ja, men du tar väl... 55. Jaha. Jag har bara... Jaha, jag har bara 762. Jag har bara 4 kvar. Du kan få ett till. Ja. Men då lägger jag mig ner då. Mm, håller koll. Din uppgift är att se om de kommer liksom från det hållet, från nordväst. Ja. Stefan håller koll norrut. Det är bäst att häng på här. Alla
report any movements that you see. 10 is currently investigating the British base. Tänk om du hänger här kanske någonstans och håller koll västerut liksom, så ser, för du ser ju dem ifall de börjar röra sig där borta åt det hållet liksom. Ah, ja, det blir jättebra. Bara så du håller koll västerut därifrån. Liksom. Oscar 6 next to the radio tower. Ska vi se, Stefan, då är det Ekstranden en bit upp till din vänster som håller koll. Han håller koll på din, din vänstra flank och BLUFOR är bakom dig och håller koll västerut. The British base is completely empty. That means all enemies to our west. För den som inte hörde nu då, så det fanns ingenting i basen, så det innebär att alla fiender är väster om oss. Alpha 10, Alpha 1, Victor. Send it. We have situated ourselves at the very north of the Oscar 6 fortifications. We can see roughly from 280 degrees all the way down to the petrol station at Oscar 3. Over. Finns det några fiender kvar? Thank you. Det finns garanterat några fiender kvar i alla fall. Ja, men ska vi sitta en timme för liksom så här 5 fi? Det är nog inte bara 5 fi kvar, men då det är heller inte en timme. När var det börja? 12.00 och sen en kvart? 12.17 ungefär så började vi vara roliga. Vill jag så det, är en det har gått 45 minuter. Eller något. Så ja, typ 20 minuter som har passat. Does anyone else hear the sound of a gunfight to our west? Ja, vi någon i basen ifall de smyger runt. Vi ser typ hela arkan. Ni som sitter, Oscar 7, är liksom flankskydd där uppe. I övrigt så ser vi ganska bra från Oscar 6. Kan man i alla fall skicka ner en eller två som står i basen. Det ska mycket till för att de ska kunna komma runt oss. Det kanske är så att en gubbe som kryper och kryper på rätt ställe kommer ju kunna komma runt liksom. Men om de kommer flera stycken så kommer ju Stefan eller Ekstranden se dem liksom. Om de kommer från vårt håll. Fan, Ekstranden, har du problem med kikaren att den laggar när man försöker komma in i den? Ja, jag sitter bara och använder mina Eagle Eyes just nu här i grönsaken. 1-5 Eagle Eye, Ekstranden. Ganska mycket dimma, så man behöver inte ha så hög view distance. Ten, 1-5 10. We have good defenses at Oscar 6, south, north, west facing, and we're ready for the enemy counterattack here. Copy. Thank you. One five, this is. Jag är ute och springer i skogen norr om jag nu bara. Jag går ner på stranden och tittar så att ni vet, så att ni inte skjuter med mig. 1-5, this is 3. Do we have a medic co-located with us up here on the hill? Taget, Ekstranden. Jag kan gå på stranden. Kommer upp igen från stranden. Så kommer söderut. Alexander, har vi sjukvårdare eller fortfarande? Ja, ja, Ekstranden lever. Ich bin alive. Alpha 1 has a medic at Oscar 7. Do you need a medic at Oscar 6? Interrogative. Correction, medic is needed south side of Oscar 6. It's a BTR that's current parked looking to the southwest. The dude who needs medical attention is at the BTR, over. Okay, I'm sending my medic.
Extra antal till Oscar 6. Södra sidan Oscar 6 finns det en paket BTR, där ska det finnas en gubbe. Jag tar över din post. Är det 17 minuter kvar eller? B-type. Hey, last call sign with that medic, this is third squad. I still got a guy waiting by my vehicle. He hasn't found the medic yet. Should we be worried? The medic's heading down from Oscar 7, so he should be at your position shortly. Yeah, I'm right by the radio antenna in Oscar 6 looking for him. I was told he was on the south side, and then I was told he was on the north side, and now I don't know where the fuck he is. Yeah, go to the south side, 100 meters south of that of the antenna array, and you'll see a BTR that's parked along the side of the hilltop. I'll send a runner up to try to find you. Yeah, alright, moving east side of the rocks. Vart tog du vägen? Ja, precis, så har vi hittat det, vet jag. Okej, för om det kommer över mitt på kullen så har vi en radioantenn och där behöver vi tydligen plåster. Och sen behöver vi dagligen. Vår BTR står i norra änden, så om du hittar den norraste lilla bunkermarkören, där står vår BTR. Alltså, ja, jag står där och pillar på. Ja, great. Ja, hot 10, this is Bravo 10. Alpha 10 receiving, send it Bravo 10. Enemy is still positioned at Hotel 11. They are shooting on the bridge. Remnants of the Bravo will try to cross the bridge, but they are shot one by one to the bridge. Copy, enemy at Hotel 11, is that correct? Yeah, they are still there and they are shooting on the bridge. How many enemy approximately? Can't say, but there were maybe 3 or 4 boats which left the Hotel 7 and Hotel 6 to the Hotel 11 and Hotel 12. Okay. So probably contact, all of contact them Hotel are 7. On the Break. Contact Hotel 7. Contact Oscar 7. Contact Oscar 7 close. Northwest Oscar 7 close. Enemies near. Copy Oscar 7. Menar Oscar 7 eller? Fiender Oscar 7 nära mig nordväst. Check. Han såg mig. Vi har 3 stycken här, jag är nerhållad. Jag kommer dö om några sekunder. Kassan spräng, hörru. Will do. Kill him dead.
Gruppera upp, Stefan, bästa far, gruppera upp så ni kan försena dem när de kommer i skogen här. Lever du fortfarande, kan du? Lever fortfarande, jag försöker backa. Yes, jag rör mig upp en bit mot 1-5, this is 3, acknowledge any of contact or report in the vicinity. Oscar 7, I have a 4-man element moving to the north side of the antenna array to set up defensive posture, over. Copy, thank you. Acknowledged. Contact with at least 2 enemy infantry northwest of Oscar 7, approximately 100 meters northwest of Oscar 7. Ja, jag kommer sätta mig vid stora stocken mellan Oscar 7 och Oscar 6. Whoever has the BTR on the south, see if you can't push it forward toward Oscar 5 and get visual on the enemy infantry. Jag träffade varenda jävla ben och jag lever fortfarande, vad i helvete. BTR is calling enemy contacts, he's got a truck, he's engaging time now. Moving the other BTR to engage that as well.
Okay, I'm here. Yeah. Maybe. Yeah. Yeah, so, yeah, well, no, they walked in, I got 3 shots off of them. Thank you.